Barack Obamas halvbror, Malik Obama, kommer rösta på Donald Trump. Det har han sagt i en intervju med tidningen New York Post. Malik, som under flera år röstat på Demokraterna, är inte nöjd med hur Hillary Clinton använde sin privata dator med syftning på att hon hade sekretessbelagda uppgifter i den. Han menar också på att hans bror och Hillary är ansvariga för att Muammar Gaddafi, som han beskriver som en av sina bästa vänner, dödades 2011. Men det som stör honom mest är Demokraternas stöd för samkönade äktenskap. I intervjun sa han, ”Jag känner mig som en republikan nu eftersom de inte står för samkönade äktenskap, och det är något som tilltalar mig.”